säger du om våran insats idag? Jag tycker vi spelar bra. Vi har en jättebra prestation. Vi, ja, det är målen som saknas liksom. Över 60 minuter så är vi mycket bättre än Modo. Och det, nej, det är surt som fan att inte vinna. Men vad, ja, klyschfråga. Vad är det som gör att vi inte... Liksom, vi skjuter 48 skott, de 16 någonting. Vad är det som gör att vi inte får in den? Nej, jag vet inte. Idag tror jag nog det är tillfälligheter snarare. Men, alltså, vi är där. Vi har jättemycket bra lägen tycker jag. Och, ja, vi, den studsar inte vår väg. Vi har två bortdömda mål också. Det får man inte glömma. Så att, hej, vi får inte med oss studsarna idag och det är riktigt surt, men så är det. Du blir poängräddare där i tredje perioden med ett pangskott, snyggslagskott där nästan vid blå linjen där. Hur skönt var det att se att den gick in? Ja, jag såg faktiskt inte ens. Det var mycket folk där framför, men jag hörde att det inte small i plex i alla fall, och det brukar vara bra. Så att, det var ju såklart skönt, men nej, det är surt att inte få med oss alla tre.